Hej, Carolina här. Dags för en kärleksvägning igen. Om du känner igen detaljerna, känner igen dig i det här budskapet, ta det till dig. Om det inte resonerar så är inte just det här budskapet för dig. Så var ärlig mot dig själv, för att det är så att alla budskap passar inte alla helt enkelt. Och är inte just det här budskapet till dig så kommer det fler. Men det här budskapet i alla fall ska vi titta på dig och en annan person. Och det kan vara en person du är i en kärleksrelation med redan. Det kan vara en person du har varit med i relation, kanske hoppas på att få tillbaka. Eller så är det någon du inte har träffat än. Eller så är det någon du hoppas på. Vi får se. Budskapet kan komma fram, så får du avgöra om du känner igen detaljerna. Gör du det inte, som sagt, så ändra inte i din historia för att det ska passa, utan då kommer ditt budskap en annan dag. Okej, den här bilden kom. Den här personen och du har ett förflutet ihop, skulle jag säga, i det fysiska livet. Det känns som att ni har gått igenom någonting tillsammans redan. Det känns som att ni kanske har försökt i relation tidigare. Det kan också vara så att ni har gått igenom någon form av vänskap som har lett till känslor. Men det finns ett förflutet mellan er. Och är ni i relation nu så kan det vara så att ni har haft antingen att det liksom varit faser av att nästan vara tillsammans och sen kanske nästan göra slut, eller vara i paus eller osäkerhet, kris, och sen kommit tillbaka till varandra. För jag ser det som lite utmaningar bakåt, eller det har varit lite skakigt i perioder, men det har också skapat, om ni är i relation nu så har det på något tagit er tillbaka till varandra, ni har rätt ut och hittat varandra igen. Men just nu så känns det som att det är någon form av kris eller osäkerhet som finns just nu. Så den här personen och du har definitivt någon form av karma. Ni löser tillsammans och på varsitt håll också kanske, men tillsammans i er relation. Det behöver inte betyda att det är en så kallad karmisk relation. Det kan vara vilken sorts connection som helst egentligen. Men det finns saker ni behöver reda ut. Och det känns som att någonting här och nu är lite triggat. Och det finns också historik. Men jag ser att ni har tagit er igenom kriser förr tillsammans, åtminstone en. Det här leder ju till transformation. Kriser leder ju alltid till någon form av antingen transformation eller stagnation. Och i ert fall är det transformation som kommer upp. Det är därför ni har den här krisen. En kris kan vara jättedramatisk, eller så är det något mindre. Det kanske är att man stör sig på sin sambo som inte plockar upp strumporna på golvet och att till slut så vinner bägaren över. Men det kan ju också handla om något värre, jobbigare, som en otrohet, eller att man inte är säker i relationen, trygg, eller att man inte vet vad man har den andra. Eller, Men det finns någon form av irritation, kris, lite så här, nej men nu jäklar, nu vet inte jag riktigt hur det ska bli. Det är liksom nuläget. Orsaken till det här, som sagt, det är ju att någonting behöver få komma upp till ytan. Ska vi se. Kvinnan ser lite insnärjd ut. Det är saker som måste få rensas karmiskt. Det är som att er relation har genom lite tidigare kris, det är som att någonting inte riktigt löstes. Och det ligger kvar under ytan och skramlar. Så att ni behöver tala klarspråk. Ni behöver mötas. Ni behöver ha en rak kommunikation utifrån ert sanna jag, vill jag säga. Jag vet inte. Men det känns som att ni behöver vara ärliga med varandra. Och ärliga mot er själva också. Så att är det du som, om du inte riktigt talar klarspråk med den här personen av finkänslighet, eller att du inte själv riktigt vill se det här jobbiga eller krisen, eller möta det, då blir det inte så bra kommunikation, utan ni behöver vara
ärliga. Och det är liksom förutsättningen för att komma vidare. Och det är jobbigt att vara ärlig, men ibland är det absolut det bästa. Eller ofta, typ alltid skulle jag säga. Man behöver inte såra någon för att man kan ju lägga orden på ett fint sätt eller så. Men uttryck din sanning. Så här känns det för mig, så här är det för mig. Inte det här du gjorde si och så, utan när det här hände så kändes det så här i mig. Eller för mig är det viktigt att utgå från dig i kommunikationen. Men var tydlig med vad som är okej för dig, vad som inte är okej för dig, vad du mår bra, vad du mår mindre bra. Och uttryck det för dig själv och för den här personen. Om ni har möjlighet att prata om det så om det tillfället uppstår. Jag ska titta på nästa steg också i framtiden. Healingkortet kommer här. Utifrån de här stegen så kommer ni båda att smälta samman igen. När karman lyfter, när den här jobbiga energin som har legat och gnagt under ytan faller bort, eller det faller inte bort, det jobbas igenom. Det krävs arbete eller mod. Så kommer ni att komma in i en väldigt harmoniserad fas tillsammans. Det finns läkning här, det finns växande här och det finns växande som par här. Det finns växande i kärleken och förståelse för varandra som gör att ni kan liksom gå från att vara liksom två personer som lite intrasslade i varandra till att bli mer alignade som ett starkt träd. Ni är fortfarande två, men det finns en gemensam riktning. Så gör jobbet, är budskapet. Lycka till. Kram. Hej.